Hej och välkomna till FN-förbundets demokratiskola del 3. Nu när du har fått massa kunskap inför valet så är det jätteviktigt att du sprider den vidare. Här är 3 tips på hur. Tips nummer 1. Använd dina sociala mediekanaler. Du har kanske ställt 3 stycken frågor i en valstuga nu till partierna. Ett tips där är att använda det på din Insta eller Snapstory. Du kan lägga upp en bild på frågan, en bild på svaret och kanske en bild på en kommentar eller tanke efteråt. Det blir ett bra sätt att ge dina kompisar en överblick över vad partiet tycker i en fråga. Du kan förstås även använda din Facebook, din Twitter för att följa diskussioner, dela inlägg med viktig kunskap och sådär. Men tänk på att du inte ska bli en av näthatarna. Håll alltid god ton, undvik att dela fake news och passa dig för trollen. Tips nummer 2. Prata politik. Det du lärt dig kan du prata om med dina vänner, dina kollegor och din familj. Du kanske lär dem något och de kanske lär dig någonting. Tips nummer 3. Om du nu hittat ett parti som du tycker driver viktiga frågor på ett bra sätt, då kan du faktiskt engagera dig för dem i valrörelsen. Du kan bidra till att föra fram de här frågorna du tycker är viktiga genom att knacka dörr, bli nätaktivist eller ja, kanske kampanja. Det finns en miljon olika sätt. Partierna kommer verkligen uppskatta det och du gör en insats för demokrati. Nu är FN-förbundets demokratiskola över och jag hoppas att du har lärt dig massa. Och jag vill verkligen lyfta hur viktigt det är att du lyfter den här rösten för antirasism, jämställdhet och globala frågor. Men kom också ihåg att det inte bara är att lära sig att dela information. Du måste faktiskt också visa dig på valdagen. Du måste rösta i kommun, landsting och riksdagsvalet. Glöm inte det. Din röst räknas. Lycka till i valrörelsen. Hej då!